de här pengarna, de har vi fått som en gåva för att göra det lite mer jämställt på 90GQ-servern. Och hur kan vi bäst använda de här pengarna för att få upp den politiska skandalösa frågan om att inte alla har diamanter på servern? Ska vi använda dem till att göra det mer jämställt eller ska vi använda dem så här? Jo, vi använder dem så här. För vi är säkra på att vi kommer få mer publicitet att göra så här. Och jag tror verkligen att folk blir provocerade. Jag provocerar själv av att stå här och elda diamanter. Jag är ingen som haft mycket diamanter i mitt liv.